Så, då börjar det snart bli dags för presentation här. Som jag sa så är det två projekt som vi presenterar resultat från idag. Det ena handlar om koleffektiva, kostnadseffektiva och klimateffektiva biodrivmedel för vägtransporter. Och det har letts av Elisabeth Wetterlund på LTU. Ja, säg hej till publiken, Elisabeth. Och som ni ser här så har det varit flera olika parter som har varit med och finansierat. Och deltagare har också varit, förutom från LTU, från RISE och Chalmers och CET Industriell Energi. Så det var det ena projektet. Det andra projektet är, man ska säga, samma perspektiv men för bioflygbränslen. Och här har Erik Furusjö på RISE varit projektledare och Elisabeth Wetterlund har deltagit i det projektet. Och som ni såg, om ni var uppmärksamma, så Erik har ju deltagit i det andra projektet också då. Och man kan läsa mer om båda de här projekten på våran webbplats. Det ligger länkar här i presentationen. Så med det så säger jag varsågod Elisabeth att dela presentation. Där, då ska vi se. Och varsågod Erik och Elisabeth, nu ser vi fram emot spännande presentation. Ja, och jag ska inleda. Tack så mycket Ingrid. Och ge en liten inledning till det här. Och jag kan ju börja säga att det vart lite förvirrat det här med att det är två olika projekt. I praktiken kan man ju säga att det här andra projektet som du nämnde som handlar om hållbara flygbränslen är en påbyggnad för det första projektet som handlar om vägbränslen som har ett vidare skop egentligen. Så att i praktiken har vi ju kört de här nästan som ett projekt och det är en stor mängd av deltagarna som är samma i båda projekten också. Men med det sagt, jag ska börja ge en liten introduktion och bakgrund till varför vi har gjort de här projekten överhuvudtaget. Och sen ska Elisabeth prata om vad vi har kommit fram till, ungefär så i upplägget. Och jag tänker ta avstamp i skogsdebatten som ju är högaktuell just nu. Vad ska vi använda skogen till och ska vi använda den överhuvudtaget? Och man kan ju säga att det finns två olika frågor i den debatten egentligen. Den ena handlar ju om målkonflikter i skogen, det vill säga hur mycket skog kan vi avverka om vi fortfarande ska uppnå de andra nyttorna och fortfarande behålla biodiversiteten. Och den andra frågan handlar om klimatnyttan med att använda skoglig biomassa överhuvudtaget för den här typen av applikationer för drivmedel egentligen. Och det här projektet, vi ska inte ta den debatten, men det här projektet har implikationer för båda de frågorna kan vi säga. Och nu hoppas jag att jag bytte bild, hur är det? Ja, bra. Och det ena kan man säga att den här frågan om målkonflikter i skogen, det är den i slutändan från vårt perspektiv, den effekten den har är ju att den kommer att begränsa mängden skoglig råvara som finns tillgänglig. Därför att dels har vi inte mycket skog som helst. Det är fysiskt begränsat. Men sen måste vi även avsätta en del av skogen för andra mål. Och vi måste även lämna en del restprodukter kvar i skogen för att bevara biodiversiteten, död ved och så vidare. Så att biomassa är en begränsad resurs och den begränsas ännu mer av de här målkonflikterna som finns i skogen. Ja, men det talar ju om för oss att den biomassa vi väl använder, den måste vi då använda så effektivt som vi bara kan. Och det är det här projektet handlar om. Det var många effektivt i projekttiteln som Ingrid sa. Och det är egentligen syftet att se till att vi använder den biomassaresurs vi har så effektivt som möjligt. Och går man vidare och pratar om det här andra frågan då klimatnyttan med skogsbruk, kan man säga att det här är en väldigt förenklad kolcykel för en bioekonomi. Till exempel finns det ingen återvinning eller recirkulering i biosektorn här. Så det får ni får ta det för vad det är. Men det är väldigt enkelt. Då kan man säga att när skogsbiomassa växer så tar den ju upp CO2 från atmosfären. Och sen skördar vi den. Och under den processningen när vi använder skogsbiomassan. Eller annan biomassa för den delen. Så kan man säga att vi skapar kortlivade och långlivade produkter. De långlivade produkterna finns kvar. Till exempel träbyggnader. Eller andra material. Medan de kortlivade produkterna förbränns under sin användningsfas. Här har vi till exempel om drivmedel. Och då går CO2 direkt tillbaka upp i atmosfären. Slutar cykeln. Jag ska visa att jag kan peka också.
Här, ja. Och sen har vi även faktiskt att en del av kol i skogsbiomassan blir ju direkta emissioner under omvandlingstekniken. Till exempel för att vi eldar en del av biomassan i massabruk när vi har papper för att ge energi till processen. Får vi CO2 direkt i atmosfären. Så att en väldigt förenklad bild av kolflöden. Och det vi kan säga då om kolets nytta är ju att de här direkta emissionerna, de gör ju egentligen ingen direkt, de gör ju ingen nytta. De bidrar till cykeln och ser till att kolet kommer tillbaka till atmosfären för att sen tas upp igen när skogsbiomassan växer, men de gör egentligen ingen gladare. Om man ser till dem så kunde vi lika gärna låtit bli att hugga ner trädet från början. Det som motiverar oss att hugga ner trädet är naturligtvis att vi kan göra produkter av det. Och tittar vi på de kortlivade produkterna, det som ger nytta där är ju då att vi substituerar fossila produkter förhoppningsvis. Så att vi undviker fossila utsläpp som skulle varit lika stora, till exempel om vi gör drivmedel. Så att den gör ju, de produkterna gör ju klimat, ger ju klimatnytta. Långlivade produkter ger ju samma klimatnytta. Förhoppningsvis kan de också substituera fossila produkter. Vi kan till exempel ersätta betongbyggnad med träbyggnad. Eller vi kan ersätta andra fossilbaserade material, fossilbaserade plaster med biobaserade plaster. Och då får vi en dubbel nytta, för vi får dels en substitution för det fossila. Och vi får även en inbindning av kol som vi då är olika lång beroende på hur lång livslängd produkten har. Och sen har vi ju en fjärde möjlighet och det är faktiskt att lagra CO2 direkt. Då får vi inte någon substitution, men å andra sidan får vi en till och med permanent lagring vi pratar om vi gör CCS. Så det är stor nytta. Det vi kan säga är att, liksom att öka effektiviteten i den här cykeln handlar då om att trycka in så mycket kol som möjligt i de typer av produkter där det är med störst nytta, det vill säga i princip till största möjliga del att minimera det här så att vi inte får någon kol som inte gör någon nytta. Och det är det här projektet handlar om. Ja, men hur gör vi det i praktiken då? Ja, om man tittar på en traditionell värdekedja för skogsindustrin så har vi en skog, vi skördar den, vi skickar olika delar av trädet till ett massabruk eller till ett sågverk beroende på dimensioner och andra egenskaper hos det. Och sen sågar vi det eller kokar det och gör papper och förpackningar och byggmaterial. Och i den här processen så eldas en hel del av det här upp. Bark, sågspån, svartlut. Och det blir CO2-emissioner. Så att en hel del av kolet går förlorat på vägen. Men ganska mycket hamnar också i de här produkterna. Nu är ju inte det här hela sanningen riktigt. För det bildas ju också restprodukter som vi inte behöver internt. Eller som vi inte använder internt. Både i skogen, framförallt då grenar och toppar. Och i pappersmassabruken där man inte alltid behöver använda alltihopa av sina biprodukter. Utan man kan exportera en del, till exempel bark. Dagens användning för dem av resten av biprodukterna är huvudsakligen att elda dem för kraftvärme i kraftvärmeverk. Om de används utanför industrin. För att göra el och värme. Ja, det är ju också CO2-emissioner. Så att alla de här CO2-emissionerna uppstår som en naturlig del av den här värdekedjan idag. Som en effekt av att framställa de här produkterna här uppe och el och värme här nere. Det vi jobbar med ofta är ju att dessutom mycket av vår forskning och mycket av forskningen som handlar F3 handlar ju om den här möjligheten att använda de här biprodukterna på ett annat sätt än för kraftvärme. Att ta in dem till ett, vad jag här kallat ett nytt bioraffinaderi eller en biodrivmedelsfabrik. Där vi uppgraderar dem till drivmedel eller kemikalier eller material. Och i den processen uppstår också CO2. Så vi har förluster även där av kol. Men det här projektet går ut på egentligen att maximera nyttan, maximera den andel av kolen som hamnar i den högra delen av det här projektet. Det vill säga som blir produkter av olika typer som antingen binder in kol eller som substituerar. Och som minskar den delen av kolet som blir CO2 i processen. Eftersom det gör mindre nytta då anser vi. Kan man säga. Och specifikt så har vi inte kollat på värdekedjan här uppe. Det finns många andra projekt som handlar om hur man kan effektivisera skogsindustrin för att kunna frigöra mer restprodukter. Utan specifikt det vi har tittat på är det här steget som är ljusblått här nere. I det nya bioraffinaderiet, hur kan vi maximera effektiviteten där?
Och då kan man säga att där finns det ju ett antal olika framväxande tekniker för skogsbaserade biodrivmedel. Skogsbaserade biodrivmedel är ju någonting som håller på att kommersialiseras och blir kommersiellt, men som inte är fullt kommersiellt idag. Och det finns en mängd olika tekniker som är aktuella för de här bioraffinaderierna. Typiska tekniker som är framväxande är förgasning, förvätsning och uppgradering i raffinaderier och andra generationens lignocellulosa-baserad etanol. Och tittar man på effektiviteten i de processerna vad avser kol, så kan man säga att av den råvaran som går in i de fabrikerna, det här är nu inte hela värdekedjan, utan den råvaran som går in i de fabrikerna, det vill säga de här restprodukterna från industrin vi hade, om det är sågspån eller om det är bark eller om det är grot, så kan man säga att generellt sett så är det mellan 25-50% ungefär av de kolatomerna som hamnar i produkten, i drivmedelsprodukten. Resten blir någon typ av förluster i processen. Och vilken typ av förluster som det blir, det beror på vilken typ av process det är naturligtvis. Men några exempel är ju då att det bildas biprodukter som är inte koldioxid utan som är nyttiga biprodukter. Och det kan antingen vara i första generationens biodrivmedel där det är typiskt föda för djur. Men i en del andra kan det till exempel vara olika typer av energibärare som inte är drivmedel men som är nyttiga då. Ett exempel är oftast att man kan exportera ligninpellet från andra generationens etanolfabriker och så vidare. Men det är ändå ett faktum att en hel del av kolet förloras som koldioxid. Och det är den här strömmen som vi har riktat in oss på i de här projekten. Och vi har riktat in oss på två olika metoder att försöka dra nytta av den och göra så att den inte försvinner. Det första är det vi kallar BECU eller koldioxidanvändning. Och det är helt enkelt att ja, det bildas CO2. Men vi ser till att uppgradera den också till produkter. Det här är ju det man oftast kallar, en variant på det man ofta kallar e-bränslen. Eller power to x, men integrerat med ett bioraffinaderi då, i det fallet. Och den andra varianten är helt enkelt att vi lagrar det. Och då tar vi istället och säger så här att ja, men okej, det här frigörs, det kan vi inte göra någonting åt. Men om vi lagrar det, då gör det faktiskt nytta. För då hamnar det ju längst ner i den här första bilden jag hade. Och bidrar till negativa emissioner. Och det är också ett sätt att nyttiggöra kolet då. Enligt det här sättet vi har att se på saken. Så att minimera de direkta emissionerna i processen av koldioxid. Och se till att det antingen trycks in till produkter som substituerar fossilt. Eller att det lagrar och ger negativa emissioner. Det är det som har varit utgångspunkten för det här arbetet som har gjort. Som Elisabeth nu ska gå vidare med att prata om, tror jag. Det var en sista bild, var det inte det, Elisabeth? Ja, i princip. Ja. Tack Erik. Jo, ja. Men det som då som sagt är att när man tittar på nyttan av det här så måste det, nu pratar ju Erik om kol och han är inne på det här med klimat också, men vi behöver ju ha nytta då ur både kol- och klimatperspektiv och kostnadsperspektiv, för att det spelar ingen roll hur bra det här är om vi pratar om kolutbyte, om det är för dyrt eller om det inte har någon nytta för klimatet så kommer det ändå inte vara gångbart. Så det är det här K3, det är de här tre K:na i det här då. Så vi har tittat på nu ska vi se. Tillbaka, tror jag. Vi tappade dig en liten stund där, Elisabeth, men jag tror du är tillbaka nu. Undrar om jag sa någonting viktigt. Ja, du får fortsätta. Jag fortsätter. Vi tittar på 15 olika tekniker. Erik har redan varit inne på både de som är under framväxande och de som redan är kommersiella. Många av de här kan man tänka sig ha att de gör bränslen både för väg eller flygtransporter. Några har bara för flyg eller någon är bara för flyg och ett gäng. Nu kol- och energibalanser. Vi tappade dig igen, Elisabeth. Ska vi prova att kanske? Ja, vi provar så. Det är lite tråkigt att inte se dig, men det är bättre att vi hör dig. Jag stänger av både min video och inkommande video och så får du hojta igen, Ingrid, ifall det fortfarande inte funkar. Det funkade ju bra när vi testade, så att det är ju typiskt. Ja, precis. Bra! Som sagt, vi tar fram balanser för de här spåren och använder dem då för att sen utvärdera ekonomin och effektiviteten för de här tre olika fallen då, med ett fall utan koldioxidinfångning, ett fall med CCS och ett fall med CCU då. Och vi har ju också tittat på det integrerat och vi tar också hänsyn till de här biprodukterna som Erik var inne på. Så att till resultaten då.
Det första vi definierar är effektiviteten som koleffektivitet eller kolutbyte. Och det skulle man ju kunna tänka sig att titta på lite olika sätt. Men som Erik sa så är det här med det som vi ser som nyttan här är antingen det som hamnar i en drivmedelsprodukt eller det som hamnar i permanent lagring. Så att vi definierar koleffektivitet som summan av kol i drivmedel och permanent lagring delat på kolet i den ingående råvaran. Och sen också förstås då vi tittar på klimatprestandan som är alltså här utsläpp till atmosfären per energienhet bränsle. Och då är det ju de fossila utsläppen som vi tittar på då. Så att det är de indikatorerna där. Och om vi går direkt till resultaten. Ska vi se. Så. Då ser vi här. För basfallet och vi inte har någon koldioxidinfångning så ser vi en himla massa färgglada pluppar här. Och varje markör är en teknik för biodrivmedel för vägtransporter. De som är fyllda är det som är kommersiella spår. Och de som är tomma genomskinliga är de som är de här framväxande teknikvägarna. Och för basfallet då så ser vi att som Erik var inne på så har ju de flesta spår här har ju då en ganska liten del av det ingående kolet som hamnar i produkten utan ligger ju här kring 30-40%, några lägre och några högre. Och övrigt kol hamnar som sagt som koldioxid i antingen utspädda strömmar, rökgaser från förbränning eller i koncentrerade strömmar som avskiljs i processen, till exempel i fermenteringen eller från biogas eller förgasning. Och sen som sagt att mycket hamnar, många spår har ju också då mycket kol i biprodukter. Sen har vi några enstaka här som ligger på negativa utsläpp eller negativ klimatprestanda ska jag säga. Alltså under noll, nettonegativt redan i basfallet. Jag kommer tillbaka till dem. Men vi ser ju att alla tekniker ligger ju gott och väl under den fossila referensen. Så att vi har ju som ändå en klimatprestanda som minskar utsläppen. Om vi då tittar på hur det blir om vi lägger till CCS och CCU på det här. Då ser vi ju att ja, de allra flesta fall en väldigt markant ökad koleffektivitet. Och vi ser att den är ju som likadan för CCS som för CCU. Och det beror ju på hur vi har definierat den här verkningsgraden. Att vi har ju sagt att det är kol i drivmedelsprodukter och i lagring. Så att det är förväntat att de blir rätt så lika varandra. Vi ser ju också då att för CCS-spåren så har vi ju i nästan alla fall möjlighet att få då negativa utsläpp på nettobasis. Och men att det sprider rätt mycket. Medan för CCU, ja, det är ungefär samma som i grundfallet. Och det som händer här är ju att vi använder ju då el för att uppgradera koldioxiden. Och även om vi använder svensk elproduktion, svensk mix som elanvändning här i beräkningarna så är det ju ändå inte noll utan det är alltid några utsläpp och det går åt rätt mycket vätgas alltså rätt mycket el för att uppgradera drivmedlen, koldioxiden till drivmedel. Så att jag tänkte att vi ska göra några så här nedslag för jag förstår ju att alla ni som sitter här nu är så här men vad är den lilla gröna, vad är den röda och så vidare. Och då kan vi titta lite grann. Vi börjar titta på biogas från avloppsslam. Den har lägst koleffektivitet. Och här hamnar mycket kol i rötresten som kan användas till ja, olika saker. Men, och sen hamnar en del i koldioxidströmmar. Och det går ju då, vi ser ju att effektiviteten höjs om man gör CCS eller CCU. Men fortfarande relativt lågt. Och det vi inte har tittat på i de beräkningarna här är ju att karbonisera rötresten och sen gräva ner den. Vilket också hade kunnat vara ett sätt att få negativa utsläpp genom inbindning i markkol. Men vi tittar på nästa, vad ska man säga, ett specialfall är ju då drop-in bränsle HVO från slakteriavfall. En kommersiell produktionsväg. Här hamnar största delen av kolet redan i grundfallet, vi ser att vi ligger högt redan i grundfallet för här hamnar mycket kol i huvudprodukten. Sen ser vi att det inte är så stor skillnad då när vi tar CCS eller CCU och anledningen är att det kolet som inte hamnar i huvudprodukten hamnar här i biprodukter som används som djurfoder.
Så att, i och med att vi inte har några koldioxidströmmar så kan vi inte heller få negativa utsläpp. Men vi har ju en koleffektiv produktion redan från början då för den här produktionsvägen. Vi skuttar vidare till de här intressanta som jag sa som redan har negativt i grundfallet. Och i det här fallet så har vi då drop-in-bränslen via hydrodeoxygenering. Svårt ord, hydrodeoxygenering. Från skogsrester är den ljusblåa och lignin är den mörkblåa markören. Och här har vi negativa utsläpp redan i grundfallet. Och det beror på att när vi gör den här drivmedelstekniken så har vi restgaser och det är integrerat med ett raffinaderi och de här restgaserna används då för att ersätta naturgas i raffinaderiet. Så vi har ju inte bara en drivmedelsprodukt som ersätter fossilt här utan vi har också gaser som ersätter naturgas. Så då kan vi ha negativt redan i grundfallet. Sen mycket koldioxid också. Det blir koldioxid när det förbränns i raffinaderiet och det blir koldioxid som avskiljs. Så att då kan vi få möjlighet till både CCS eller CCU. Och vi ser också att det här ligninspåret är det enda som har negativa utsläpp med CCU. Medan de flesta andra som sagt ligger långt under fossila referenser men ändå på positiva nettoutsläpp. Rulla vidare och titta lite på förgasning. Vi har tittat på 4 olika förgasningsvarianter. Att göra antingen drop-in-bränsle via Fischer-Tropsch eller syntesgasbaserad metan. Och då ser vi att i grundfallet här så ligger förgasningsspåren här borta i det här klustret och de ligger så lågt. Och det är för att vi avskiljer rätt mycket koldioxid i processen för att få rätt balans mellan väte och kol i syntesen. Och det är en koncentrerad ström, det är ganska stora strömmar. Så det gör att vi har en hög generell potential att göra CCS eller CCU. Så vi ser att här är ju den marginalökningen av koleffektiviteten är väldigt hög. Går från rätt så lågt, någonstans kring 30% upp till en 80-90% effektivitet. Det som är intressant då här är att antingen kan vi ha väldigt stor potential för negativa utsläpp. Vi ser att vi har väldigt liksom låg klimat, vad ska jag säga, netto. Det är ett stort netto minus. Eller så kan man göra CCU och då kan man göra väldigt stor mängd extra drivmedel då. Mer än en fördubbling av biodrivmedelsproduktionen från en given mängd råvara går att uppnå. Men som sagt, mycket vätgas, alltså mycket el går åt vilket gör att växthusgasutsläppsfotavtrycket ligger lite över noll. Eller det liksom trycks upp lite jämfört med basfallet. Det var det ena, koleffektivitet och klimatprestanda, växthusgasfotavtryck. Det andra är förstås kostnader. Och då har vi 2 olika kostnadsmått. Det ena är reduktionskostnaden, alltså vad kostar det att minska växthusgasutsläppen. Och den andra är produktionskostnaden, alltså vad kostar det att göra drivmedel på de här sätten. Och båda de är ju som ett mått då på hur attraktiva de här teknikvarianterna ska vara. Så att samma pluppar som innan. Vi har produktionskostnaden på x-axeln och reduktionskostnaden på y-axeln jämfört alltså då med fossila referensen. Och vi ser då att kostnaden här för den fossila referenskostnaden, den är ju som gjord innan det vi nu ser hända på energimarknaden. Så att den skulle ligga på ett annat ställe nu. Å andra sidan skulle ju även biodrivmedelsproduktionskostnaderna ligga annorlunda om vi hade dagens energipriser. Men generellt betydligt dyrare att göra biodrivmedel än fossila. Det är ju ingen nyhet, det vet vi sedan tidigare. Några stycken ligger lägre och men som sagt de flesta ligger här och vi har också en viss spridning då på vad det kostar att minska utsläppen. Lägger vi till CCS så ser vi att reduktionskostnaden trycks ner. Vi får ju som de här negativa utsläppen gör att vi kan ju minska utsläppen mer och då blir som kostnaden per utsläppsminskning lägre. Däremot produktionskostnaderna trycks upp, de ökar. Och tittar vi istället på CCU, ja, det är ungefär samma trend, ganska liknande som det är i grundfallet där vi inte fångar in någon CO2, men som sagt mycket högre produktion totalt. I flera utav teknikspåren så har vi ju som
en flerdubblad produktion från en given mängd råvara. Men de här två olika kostnadsmåtten då, det gör ju att vi har en viss diskrepans i vad en potentiell investerare skulle se som kostnadseffektivt eller lönsamt jämfört med vad man ur ett samhälleligt perspektiv skulle se som lönsamt, om man ska säga att vi ska minska utsläpp kostnadseffektivt i stort i systemet. Jag ska ta några snabba nedslag här också på de vi har tittat på tidigare. Vi såg ligninbaserade drop-in-bränslen. Det var de enda bränslen där vi hade negativa utsläpp i alla tre fallen på grund av den här integrationen med raffinaderiet där vi kunde ersätta naturgas. Och vi ser att kostnadsmässigt så har ju de här bränslena både låg produktionskostnad och relativt låg reduktionskostnad, vilket gör det till en mycket intressant kandidat för både CCS och CCU. Förgasning, jag visar två fall. Det ena är det bärs, det här är barkförgasning med Fischer-Tropsch och det gröna är svartlutsförgasning med Fischer-Tropsch till drop-in-bränslen. Och vi ser att alla spåren har ju mycket koldioxid att lagra och använda. De hade stor potential för negativa utsläpp. Och vi ser också att man kan minska reduktionskostnaden från basfallet till CCS-fallet. Däremot har vi som hög elanvändning då, som sagt, om vi ska göra elektrobränslen eller e-bränslen i CCU-fallet. Och det gör ju att reduktionskostnaden ökar då, på grund av det här större växthusgasfotavtrycket. Och för biogas som vi ser längst ner till vänster här, så har vi redan i basfallet utan koldioxidutfångning lägst produktionskostnad och lägst reduktionskostnad. Men det skiljer en del på vad vi kan, eller rättare sagt kostnadsstegringen är stor när vi börjar fånga in koldioxiden. Och det beror på att det är små anläggningar och ganska liten potential totalt. Jag ser att ingen har räckt upp handen, så att jag ska ta och börja runda av det här. De plupparna jag har visat här nu, de var för vägbränslen, alltså från det projektet som handlade om vägtransporter. Men vi gjorde ju också då för flygbränslespåren, och då gjorde vi en speciell analys om de här negativa utsläppen kan användas för att kompensera för de så kallade höghöjdseffekterna. Och höghöjdseffekterna uppkommer ju då bland annat på grund av det blir effekter på molnbildningen när det är partikelutsläpp från förbränning på hög höjd. De här klimateffekterna är ju inte relaterade till utsläpp av koldioxid, så det går inte att minska de effekterna genom att byta till bioflygbränslen och ersätta de fossila bränslen, utan det här uppkommer oavsett vad vi förbränner på hög höjd. Så det vi har tittat på här då är ju att vi tittar på dels effekten ifrån biodrivmedelsproduktionen, och den är ju som motsvarande egentligen, man ska säga, det som vi har sett för de andra spåren. Den där mörkblå delen av stapeln, vi ser att vi har som ett litet nettopositivt fotavtryck för de flesta fall, för basfall och CCU. Och vi har då ett netto-negativt när vi lägger på CCS för många spår. Och sen har vi då den här gråa eller ljusblåa delen av stapeln. Det är höghöjdseffekten. Så att summan av de här två staplarna kommer ge oss en nettoklimatpåverkan. Och vi ser ju att 5 av de här 7 studerade spåren har vi en nettoeffekt på klimatet som är kylande eller bara mycket svagt värmande om vi kombinerar biodrivmedelsproduktion med CCS. Och det är då teknikerna som baseras på förgasning, hydropyrolys och fermentering av lignocellulosa till alkoholer. Men det här är ju då spår som inte är kommersiella idag, men flera av dem är certifierade och under stark kommersiell utveckling. Så att, sammanfattningsvis, om vi fångar in koldioxid från biodrivmedelsproduktion för antingen lagring eller uppgradering, så kan vi minska slöseriet, det så kallade, om vi säger, slöseriet med kol till under 10%. Vissa biodrivmedelsteknikerna kan ge då rätt, alltså kraftfullt negativa utsläpp till en godtagbar kostnad. Och när jag säger godtagbar kostnad, så är det egentligen att jag jämför med
en kostnad, om vi har med så här CCS från biokraftvärme till exempel, så kan vi ha som en liknande kostnad i de här fallen. Skulle vi ha på ekonomisk kompensation, för det är någonting som jag inte har tagit med här. Jag säger att kostnaden är mycket högre med CCS. Och det är för att vi tar inte med någon, vi tar inte hänsyn, man får inte, som inte betalt för att göra negativa utsläpp i den analysen vi gjort. Men om vi skulle lägga på en kompensation på i storleksordningen 100 euro per ton koldioxid, då skulle även då bio-CCS vara konkurrenskraftigt mot basfallet och mot CCU. Och sen det är också att med CCU så kan vi ofta då flerdubbla den totala produktionen av biodrivmedel eller drivmedel från en given mängd bioråvara. Och bäst potential både kostnadsmässigt, negativa utsläpp och liksom, ska man säga, totalvolymer är ju för olika restströmmar ifrån skogen. Så, nu ska jag sätta på videon så att jag ser Ingrid när hon kommer fram här nu och säger att jag ska sluta prata för att min tid är ute. Du har faktiskt en minut kvar, Elisabeth. Okej, ja, men då hamnar jag ju in här. Så att, som sagt, att jag ska tacka alla som varit med i projektet och det har varit roligt att jobba med det här. Ja, tack så mycket Elisabeth, och det var bra att du slog på kameran, för jag tänkte precis föreslå att nu provar vi med kameran på igen. Så jag tänker att vi kan sluta dela presentationen, och tack så mycket för en intressant presentation, intressant projekt. Och är det någon som har någon fråga, så är det bara ni räcker upp handen, så får ni gärna ställa frågan själva. Vill ni inte ställa den själv, så skriv i chatten. Men jag tänkte jag kan börja med en fråga under tiden. Så som alltid när man gör sådana här beräkningar, så finns det ju en massa antaganden i bakgrunden. Skulle ni säga att det finns några antaganden här som skulle ändra era slutsatser eller slutresultat stort på något sätt? Och vad skulle det vara i sådana fall? Ja, som alltid, jag menar, det Elisabeth nämnde många gånger var ju elåtgången för CCU-fallen, och det är klart att med tanke på hur det har varit senaste månaden här, så är det klart att det är en känslig parameter. Vi har inte använt något särskilt optimistiskt antagande om elpriser i de här scenarierna. Vi har väl lite olika scenarier, men jag tror att det som basfallet som Elisabeth presenterade, så hade vi 50 öre per kilowattimme som elpris. Det vill säga, det är inte speciellt optimistiskt som medelelpris. Det är klart att bitvis är det högre, bitvis är det lägre, men som medelelpris. Men det är klart att blir det 2 kronor per kilowattimme, då blir ju CCU-drivmedlen jättedyra. Så är det ju. Det är ju det första man tänker på i alla fall. Sen för CCS-kostnaden så finns ju en stor faktor som vi kanske ska nämna också där, och det är ju att det blir ju i många av de här fallen nästan gratis att fånga in själva CO2. Det är ju stora skillnader mot att skrubba rökgaser, att vi har ju CO2 i en koncentrerad ström i många fall. Det gäller biogasuppgradering, det gäller förgasning där man avskiljer CO2 från syntesgasen innan man uppgraderar den till drivmedel, och det gäller etanol och isobutanoljäsning där du får en koncentrerad CO2-stream från fermenteringen. Så infångningen kostar ju inte, utan det som styr då kostnaden, det är ju liksom CO2-logistik, transport, lagring, kostnader. Och där är det ju en ganska osäker bild, och i den analys vi har gjort så har det blivit ganska höga kostnader för biogas. Jag vet inte om det syndes nog jättetydligt i de här data. Och det beror ju på att det är en så pass småskalig, så att det blir en stor effekt av det då där. Och skulle man lyckas lägga en biogasanläggning bredvid en stor annan anläggning som separerar CO2 ändå, då skulle det ändras helt och hållet. Så att just när det gäller CCS-fallen så finns det antaganden och kostnader som har att göra med infrastruktur som är väldigt platsberoende, och det som man inte kan säga att det vi har gjort är helt generiskt kanske. Det är också en faktor. Ja, när jag skyfflade förbi den lite fort där med biogas, jag kände att jag började få lite tidsbrist, så att jag uppehöll mig inte vid den. Ja. Jag tänker också på teknikerna, för att vissa av de här teknikerna har vi ju jobbat väldigt mycket med i väldigt många år och har ju ganska god koll på hur de presterar, som så här svartlutsförgasning. Det är ingen hemlighet att vi har jobbat med svartlutsförgasning i många år. Och även liksom fast biomassaförgasning är ju som också demonstrerat på stor skala. Så den har vi som ganska god koll på hur balanserna ser ut. Men en del av de här andra teknikspåren med som jag tänker så här pyrolys och hydropyrolys och ligninoljespåren. De är ju som mer,
De är på en lägre teknikmognadsnivå och också de är så intimt, vad ska man säga, integrerade med raffinaderiverksamheten också i uppgraderingen. Så att det spelar väldigt stor roll vilken typ av antagande man gör kring raffinaderiintegrationen också där. Förgasningsspåren är ju mer ett eget bioraffinaderi, medan de här hydrodeoxineringsspåren är ju som de bygger på att integrera med ett annat raffinaderi. Ja. Tack. Är det någon som har någon fråga som ni vill ställa, så varsågod och räck upp handen. Det är tyst. Eller ingen rörelse i publiken. Jag fortsätter lite grann då med mina egna funderingar. Det framkommer ju här då i att förgasning känns ju som ett väldigt bra alternativ i era resultat. Och jag som har jobbat med framförallt svartlutsförgasning då för länge sedan känner ju igen det här att förgasning, både svartlutsförgasning och biomassaförgasning, framkommer ju ofta typer av studier som väldigt, väldigt bra på många sätt. Och det jag funderar på här liksom, det har länge varit en lovande teknik. Kan det vara liksom det här med att göra bio-CCS och bio-CCU som gör att det skulle kunna bli, göra att det är det som flyger liksom, som gör att det kommer till några förgasningsanläggningar? Det ska vara tråkigt att svara nej. Nej, jag tror inte att det är det som kommer göra att förgasning flyger. Utan det som kommer göra att förgasning flyger är att vi nu kommer i situationen att efterfrågan på biodrivmedel blir så stor på grund av att fler länder ställer om, så att de traditionella spåren blir för dyra eller inte räcker till längre. Vi ser vad som hänt med HVO-priset, vilket delvis beror på att HVO-råvaror har gått upp jättemycket senaste året, vilket beror på stor efterfrågan och att många vill ha dem. Så vi kommer att bli tvungna att behandla lignocellulosa, och då blir det andra tekniker som blir aktuella, och då är förgasning en av dem. Tidigare har det inte funnits den drivkraften då, när det har funnits alternativ kan man säga. Så det är det som kommer att få det att släppa för förgasning, för jag tror att det kommer att göra det. Det byggs ju de två första kommersiella anläggningarna med Fischer-Tropsch i USA nu, och det projekteras många anläggningar i Europa. Alla kommer inte bli av, men några kommer att bli av, så det händer liksom. Mm. Däremot tror jag att det vi pratar om här, att utnyttja kolet, kommer att bli ett nödvändigt bivillkor, i alla fall på lite sikt, för de som bygger förgasningsanläggningar. Och det vi visar här är ju att det behöver inte öka kostnaden så mycket, utan det är faktiskt ett sätt att ytterligare öka produktionskapaciteten, om man CCU, från sidan rasningsanläggning, eller att kunna sälja negativa utsläpp, alternativt erbjuda produkter med negativa utsläpp istället. Så att jag tror ju, det var det jag försökte säga i inledningen, även om jag blev lite distraherad av en son som stod bredvid och diskade en kastrull, så jag ber om ursäkt. Så tror jag att det här är liksom, kommer vara en hygienfaktor att använda mycket av råvaran i framtiden. Vi kommer i en framtid med stor efterfrågan på hållbara produkter där bio är ett alternativ, och en begränsad biomassaresurs, så kommer inte de här direktemissionerna att vara liksom acceptabelt eller konkurrenskraftigt. Och därför kommer man behöva implementera dem här. Men det visar det ju att det behöver inte kosta så mycket. Det är faktiskt liksom konkurrenskraftigt också. Men jag skulle vilja kommentera på det här också, att de är så bra. Och det beror ju lite på att de är så dåliga i grundfallet. Ja. Alltså det är det som gör att de får så stor marginalökningspotential. För att som sagt, jag menar, vad sa vi att kolutnyttjandet var i grundfallet? Så här 30% eller någonting i den stilen. Och så kan man öka det upp till kanske 90%. Det är klart att de blir jättebra kandidater för det här. För du kan säga tredubbla mängden biodrivmedel. Men det är för att de är som sagt, de är ganska dåliga. Man skiljer ju av, och det är inte heller en hemlighet, Ingrid, för dig då. Nej. Just det här att du skiljer av väldigt mycket kol som koldioxid. Och det var ju lite där vi började det här spånande för flera år sedan. Att vad mycket koldioxid vi sköljer av, och bara puff. Och samma sak för etanol. Att för varje liksom etanolmolekyl som blir, så blir det ju en koldioxidmolekyl också. Liksom, per definition från fermentering. Så det är därför som de ser så bra ut av förgasningen. Och jag ska säga det också som med HVO, som Erik sa. Att
de här spåren som är kommersiella idag. Jag menar HVO från slakteriavfall är ju skitbra. Det är ju jättemycket bidrag med det, jätteenkelt. Men det finns bara så mycket döda kor liksom att göra biodrivmedel av. Mm. Så att det är därför som det är så att, och den har liksom ingen ökningspotential, utan för den är redan så, den är ganska väl optimerad. Mm. Så det är därför som den liksom faller ut dåligt i det här fallet. Mm. Och sen kan man ju tycka då att då skulle man ju kanske hindra att den här CO2 uppstår och avskiljs. Och det håller vi på att se på ett annat projekt om, som kommer att ha ett webbinarium i maj. Som handlar mer om integrerad elektrifiering av bioraffinaderier. Och där just förgasningsprocesser och att hindra CO2 från att behöva uppstå och avskiljas i projekten är en viktig komponent. Det är inte bara det som heter bioelektrobränslen, det projektet. För det blir ju så att när man puttar in så här mycket el, det gäller ju nästan även för förgasning kombination med CCU här, att det går åt, det är mycket CO2, det går åt mycket el för att uppgradera den till produkt, så att det blir en hybrid av elektro- och biobränslen. Så är det. Ja, det är det webbinariet du nämner är den 17 maj, men vi har inte öppnat anmälningarna än till det, men ni får gärna göra en notering i era kalendrar och hålla utkik efter när vi öppnar upp anmälningslänk till den. Just det, jag funderade på också, ni, på slutet här så visade du en bild med olika flygbränsletekniker som inte var kommersiella men ändå på gång. Liksom, vilken av dem skulle ni säga ligger närmast att kommersialiseras? Nej, men det är ju två som är nästan kommersiella där. Mm. Dels är det ju förgasning FT. Det är Falcron Bioenergy i USA som ska göra... Ja, det är avfallsförgasning, inte biomassa. Det är delvis biogent då. De förgasar ju sån här sorterat hushållsavfall med FT. De håller på att drifta anläggningen nu. Och det är en anläggning som är i skalan 100 megawatt, så den är ju kommersiell. Och den andra fallet är ju det med isobutanol och sen uppgradering till jet. Där amerikanska Gevo har kommersiell produktion av jet från isobutanol. Men första generationens isobutanol då från grödor och varor. Och även håller på att skala upp processen för isobutanol från lignocellulosa. Så den är ju också typ kommersiell. Ska jag säga. Och etanol till jet ska vi säga också. Lansa, Tech bygger ju stora anläggningar. Så att alla de här är ju... Det är precis som jag sa för förgasning, det händer nu. Det gäller ju de andra också där egentligen. Att det händer jättemycket just nu, verkligen. Så de är väldigt nära, alla de, ja, helt enkelt. Så är det. Det som är längst bort, eller det vet vi inte riktigt. Det som vi vet minst om är ju den här hydropyrolysvarianten då. Processen heter IH2 som Shell och CRI kommersialiserar. Där har det byggts en pilotanläggning i Indien, men det har varit ganska tyst ett tag nu, så vi vet inte riktigt. Och det finns ett antal kommersiella projekt som har annonserat att de är på gång, men inte nyheter på länge nu, så att där vet vi mindre. Det kan betyda att det inte händer någonting eller att det händer mycket fast de är hemliga. Det är svårt att veta. Mm. Mm. Jag öppnar upp igen om det är någon som har någon fråga. Det är klart att någon av er har en fråga. Det är inte bara jag som ska fråga här. Kom igen nu. Ja, precis. Kom igen. Nej, alla sitter tysta. Ingen som vill slå på kamera för de sitter hemma och jobbar. Med familjemedlemmar som diskar kastruller. Eller så jag som plötsligt inte hade någon internetuppkoppling. Det var ju så mycket mätare att plötsligt så funkar det inte. Nu så... Ja, Julia Alroth, varsågod. Ställ din fråga. Ja, men precis. Hej, nu slår jag på kameran också. Ah. Jag som sitter ute på altanen och lyssnar. Ja. Men jättespännande. Men det som jag funderar på, det är mest... Eller ja, jag funderar förstås på mycket. Men en fundering jag får, det är så att säga, själva kolatomen framåt. Om man tänker att en... Att vi minskar användningen av fossilkol. Hur kommer efterfrågan på den förnybara kolatomen att förändras? För det som jag snurrar lite då, det är det här med CCS och CCU och så. Kommer det bli aktuellt med CCS i framtiden, alltså att lagra kol? Eller kommer vi se att all förnybar kol kommer att behövas för drivmedels efterfrågan? Ja, det är en bra fråga. Jag tar Elisabeth, eller vill du? Ska jag fråga? Ja, du kan börja så följer jag in. Ja. Ja. Men
till att börja med så är det ju som du säger att ja, okej, om vi har grundförutsättningen att de fossila kolatomerna ska bort så mycket som möjligt. Och sen vet vi att de biogena kolatomerna är mycket färre totalt sett, de tillgängliga mängden i alla fall än de fossila. Så inser vi till att börja med att vi måste ta bort kol från alla applikationer där det verkligen inte behövs. Det är ju steg ett liksom, att vi kommer inte kunna använda lika mycket kol som idag. Det vill säga, ja, men vätskogas formar ju drivmedel från personbilstransporter och mycket vägtransporter överhuvudtaget ska bort. Det ska elektrifieras istället. Liksom. Sen kommer det ändå på sikt. Och samma sak så ska vi inte använda kolinnehållande material där det inte behövs. Sen kommer vi behöva en mängd i alla fall. Vi kommer behöva både energibärare, typ drivmedel, och vi kommer behöva massor med material, plaster. Alla plaster vi har idag är kolbaserade i princip. Och då kommer det vara jättestor efterfrågan på det. Och sen om man... Och då, det är ju det som är argumentet, att det räcker inte till. Det är därför vi ska fasa bort allt kol som inte behövs och sen ska vi använda råvaran effektivt och omvandla den till de produkter som verkligen behövs. Sen om det kommer att bli CCS, bio-CCS eller inte, det kan man istället fråga. Men å andra sidan är det lite egalt. Därför att om du använder fossil kol och lagrar biokolet så blir det samma effekt som om du använder biokolet i första läget rent klimatmässigt. Då kan man argumentera mot att använda fossila råvaror i alla fall. Men klimatmässigt är det ju samma sak. Det spelar egentligen ingen större nettoeffekt, spelar ingen större roll om vi har... Det var ju som jag tror det var Julia Hansson som var inne på det när det gällde transportsektorn tidigare, att när de kör sin den här Times-modellen så får man ju ganska ofta att man får fossila drivmedel och bio-CCS som kompensation för det blir mer kostnadseffektivt. Det är av skäl som uppenbarar den senaste månaden inte alltid en jättebra idé, men klimatmässigt så är det ju samma sak. Men sen också, jag tänker på det här med marknad för negativa utsläpp eller marknad för lagring av utsläpp är ju någonting som är överhuvudtaget och just det här att marknaden för bio CCS kanske kommer utvecklas tillsammans med den för fossil CCS i alla fall initialt eftersom att det är där de stora flödena finns. Även en stor biomassaförgasningsanläggning är ju fortfarande liten jämfört med de stora fossila anläggningarna om man säger hur mycket koldioxid. Så att, men det behöver ju utvecklas både stödsystem och logistik och infrastruktur för det här. Och jag skulle tro att biobiten behöver draghjälp av de fossila. Precis som biodrivmedel har draghjälp av fossilt idag om man tittar på raffinaderiinfrastruktur och så vidare. Och sen så lyfter du drivmedel, Julia, men alltså det här med plast är ju en jättegrej. Ja. Och hur väl vi lyckas få till cirkulära flöden där avgör ju jättemycket nya kolatomer vi behöver, alltså hur mycket biomassa som går dit. Det är ju stora mängder idag där man inte kommit alls lika långt när det gäller teknikutveckling och kommersialisering som på det som i alla fall händer nu på drivmedel. Ja, tack för ja, det. Men tack så mycket. Ja. Ja. Nu har vi en fråga från Jan-Erik Nordström. Hej, hej och tack för trevlig presentation. Tack Elisabeth och Erik. Vi jagar kol och vi jagar fossilfri kol, eller hur? Fokuset är där och kolhydrater, kolväten så att säga. Om man ska svänga om så här, har vi tänkt någonsin på, det här är kanske en idé, vad kostar det att ta bort syre och vilken teknik är lämpligaste att ta bort syre från olika material? För det är ju det vi gör egentligen. Om vi skulle tänka från den ändan. Kan man ens tänka så och vad vore det ekonomiskt lönsammaste sättet att få bort syre från lignocellulosamaterial, till exempel 40-45% syre? Hur blir vi av med det? Nu håller vi på med att prata tekniker och slutprodukter, men är inte fokuset nu i att få bort syret på det mest kostnadseffektivaste sättet? Eller på det mest, och koleffektiva menar du, att det går åt, att det avgår så lite kol som möjligt med syret? Exakt, jag vill bara ha syre bort. Ja, och för det vi gör i förgasning är vi tar bort syret som koldioxid i förgasning och då förlorar vi massa kol på köpet. Det är ju det som händer i förgasningsprocessen. Det är en korkat, eller hur? Och vi behöver energi och tryck på det också. Nej, men så är det ju. Nej, ja, och sen det här med att ta bort syret. Ja, för de flesta produkter vill vi ta bort syret. Eftersom, och du är ju väldigt mycket inne på drop-in-drivmedel. Då är de syrefria. Sen finns det ju drivmedel som innehåller syre också. Och sådär. Så man får inte ta bort allt syre för alla. Men jag vet inte riktigt. De här teknikerna är ju liksom, de är ju lite designade för att göra det ändå. Det är ju det vi försöker göra. Vi försöker göra, alltså ta bort syre är ju samma sak som att göra drivmedelsprodukter. Och det är det vi försöker göra med de här teknikerna. Jag vet inte om
om det blir annorlunda om man vänder på det och tänker så, för det är ändå det vi gör. Och det, vi har ju de här, jag menar, om man tar bort syre och du kommer från ett raffinaderiföretag, då tänker man ju vätebehandling traditionellt, och det är ju det som finns i de här biolje- och hydrodeoxineringsspåren vi har, så det är en variant. Helt rätt. Förgasning, så säger, då tar vi bort som CO2 och sen tvistar vi till det här att om vi tillsätter väte så vi återvinner igen då. Det är det man gör när man gör CSU-optionen på förgasning. Så då tar vi bort det först och sen binder vi tillbaka kolet. Ja. Jag vet inte riktigt. Det är kanske en fråga. Sen så det som, det finns ju varianter där man tar bort syre direkt som är på gång. Elektrolytisk, elektrokemisk uppgradering av CO2 är någonting som mina kollegor på RISE jobbar mycket med just nu. Mm. Jag kan för lite för att säga om hur effektivt och vad det blir bra, men det är ju ett spår som vi tror kan bli någonting i framtiden även om teknikmognaden är låg. Precis. Ja. Nej, men jag vill bara väcka en diskussion liksom, att där, vi tänker lite enkelspårigt emellanåt, speciellt från industrin, att nu har vi de här processerna, vi kan inte använda något annat än det här och så vidare, men lyfta blicken och glömma det gamla och ja, det finns ju alla möjliga grejer, mikrovågor och lasrar och grejer, så det här forskningsvärlden borde liksom ta hela artilleriet i användning så att säga. Hur får bort syret är grundfrågan. Mm. Och villigt förstås, annars blir det ingen verkstad. Precis. Jag tror Erik och Elisabeth, ni får ta med er den tanken. Precis. Ja, jag tänker, om det är någon som har någon sista fråga eller kommentar så är det dags att passa på nu. Men annars så tackar jag för intressant presentation, intressanta projekt. Och som jag sa, det finns mer information om projekten på vår webbplats. Det finns en väldigt bra executive summary som beskriver resultaten. Och det finns, den här presentationen kommer att finnas tillgänglig sen också. Ja, tack så mycket för idag. Och håll utkik efter våra kommande webbinarier. Tack så mycket, Ingrid. Tack. Tack. Hej då. Hej.